Dura TV har precis sett Nordic möta till Alnö i semifinal och stjärnan i laget, Henrik Larsson, vad säger du matchen? Jag var lite här tungt ändå. Fick jobba lite mer än vad jag trodde. Men till slut så ordnade det sig. Det såg ut som att det var jämnt långt länge och sen gick det direkt fram till 2-0 och sen vände de tillbaka. Vad hände då? Nej, jag vet faktiskt inte. Jag tror vi slog av lite på koncentrationen. Mm. Och sen då ökade den på igen då till 4-2 och då kändes det som att det var klart. Ja, precis. Vi kände att vi var svängen och gasade på det. Ja. Din egen insats då? Kan ha varit bättre. Vi från läktaren tycker att det var ett bra och snyggt mål och snyggt pass. Och det är bara att gratulera och lycka till i nästa match också. Tack mycket. Varsågod. Jag var alltså en nordisk stjärna, Henrik Larsson. Vi återkommer till timmermatchen. Dura TV har också tränat, kollat, träffat ledaren Peter Palander för dagen matchen mot Aln. Vad tycker du om matchen då? Ja, det gör ju en hyfsat bra match i alla fall. Vi vinner. Det är väl bra nog. Ja. Bättre har jag väl sett att spela. Vad händer där i mitten när de tappar allting? Vad händer då? Ja, jag vet inte. Det är sånt som händer ibland med Nordic. Rätt för det så tappar vi bara helt två helt onödiga mål. Ja. Skulle absolut inte behövts de där målen, tycker jag. Ja, just det. Jag tyckte det var stabilt bakåt och det var väl egentligen, hade de inte ens två målchanser att göra två mål. Nej. Ja, det var en styrning där som gick in lite fult, ja, men och det är ett snygga också, det är kämpa mål. Han gör ett bra individuell insats när han gör andra målet. Springer runt våran back, så en snabb kille. Vad säger du, vad tror du om nästa match då mot Timrå, final klockan 19.00? Ja, det kommer bli stenhårt. Det gäller att tagga till, för fan, man spelar nu är det 5 matcher. Mm. Det gäller ju mentalt att vara med nu. Det kommer bli en hård match, det blir alltid mot Timrå. Vad vill du säga till TV-tittarna inför matchen? Ja, att de ska ta sig hit, inte titta på TV. Utan nu kommer det bli en jävla sjudundrandes fart här sista matchen i finalen klockan 19.00. Ja. Då ska vi tvåla dit Janne lite extra som har skadat Josef så inte han kan vara med. Ja. Eventuellt byter jag om också så jag kan gå ut och plocka Janne. Ja, det ser vi fram emot. Ja. Dura TV önskar lycka till och tackar dig för en intervju. Tack ska du ha. Laddar inför 19.00-matchen. Tack så mycket.